Hej, jag heter Jeanette Rönnqvist-Aro och jobbar som timlärare på Korsholms vuxeninstitut. Flygfärdsvirkning är en jättetrevlig teknik och man kan göra många olika saker av det. Till exempel ett mobiltelefonfodral. Som det här. Nu tänkte jag visa hur man gör det. Till flygfärdsvirkningen behövs garn. Här har jag använt medelgrovt yllegarn. En virknål som passar till garnet, ett mönster och sax. Gör först en startögla, vrid tråden runt virknålen. Och sen gör vi luftmaskor, 13 stycken. Ta runt garnet och dra igenom. Sådär. Sen gör vi fast maskor. Stick ner i andra luftmaskan från nålen. Hämta garnet så att du har två på nålen. Ett omslag runt virknålen och dra igenom en fast maska. Gör 11 till. Likadana. Då svänger vi. Så. Och sätter en till fast maska i den sista. Där. Och så sätter vi fast maskor längs den här andra sidan av luftmaskorna. En i varje. Och nu låter jag den här tråden som fanns här löpa med längs kanten och virkar in den samtidigt. Här blir det också 12 fastmaskor. Sådär, då är botten klar. När man gör flerfärgsvirkning så behöver man ju två färger. Och här sätter jag in den andra färgen. Jag sätter in den lite på förhand. Och virkar in den i under bottenfärgen. Så. Nu ska jag byta färg. Och det gör man så att man byter på förhand. Jag gör inte klar den här föregående maskan utan lämnar den på hälft. När jag har två maskor på nålen så drar jag följande färg igenom. Och sen byter jag trådarna på fingrarna. Så att jag har den som löper inuti, löper längs med kanten. Och den som jag virkar med finns på mitt pekfinger. Sen trär jag in virknålen. Hämtar upp det gula garnet och virkar i flerfärgsvirkning. Och här bildas inga långa språng på baksidan. Utan tråden löper alltid inuti. Nu ska jag byta tråd på nytt. Då har jag igen två av samma färg på virknålen. Drar den gröna igenom. Och växlar på pekfinger så att jag har den gröna på pekfinger. Två av samma färg på virknålen. Drar den gula igenom. Och växlar på pekfinger. Och på nytt. Man gör så att säga taket på följande maska på förhand. Så fortsätter jag varvet ut. Och här kommer jag att virka runt. Så då behöver man inte sy någonting.
kanske jag fortsätter här runt. Observera sen att man tar med nättaget bara i bakre maskbågen. Så då blir det såna trevliga ränder. Här är nu 4 varv med mönster. Och nu vill jag ha ett varv där det inte finns något mönster. Då låter jag fortfarande den ena tråden löpa med inuti. För att de här varven ska bli lika höga. Så jag låter den gula tråden löpa längs med och virkar igen fasta maskor varvet ut. När du kommer till slutet av varvet så ökar vi en maska genom att sätta en fast maska till i den sista. Så det blir 2 i samma. Sådär. Det är för att det här diagonala mönstret på mobilpåsen ska bli jämnt och det inte ska bli några fula saker där. Och då fortsätter vi med det diagonala mönstret. Så. Och då byter jag färg. Nu vill jag ha gula. Dra den på förhand igenom. Och så virkar jag 3 stycken fastmaskor. Med nättag i bakre maskbågen. Och förrän jag gör den sista klar. Drar jag igenom den gröna. Så virkar jag igen. 3 gröna. Och förrän jag gör den tredje klar drar jag den gula tråden igenom och byter färg på pekfingret samtidigt. Och så igen. Så fortsätter jag så varvet ut. När vi kommer till slutet av varvet och tar de 3 sista gröna. Och nu ska jag byta till gula. Då märker jag att här går det automatiskt att det bildas diagonalt. Att jag byter en gul före de andra. Då behöver jag inte göra någonting extra. Och så 3 gula. Och då förskjuts mönstret. Och så fortsätter jag med 3 gröna. Så. Så fortsätter jag så i 6 varv. Nu är den nästan klar. Men nu vill jag ha ett knapphål och då virkar jag den här mitt bak på den här. Jag virkar då 12 luftmaskor. Så. Och så tar jag ner och fortsätter fast maskorna. Ett varv till. Nu har jag inte med någon extra tråd här. Kommer jag runt. Och så gör jag 12 stycken fastmaskor
runt den här luftmaskvåglänkarna. För att få lite stadga i den. Så. Och för att få den lite snävare så tar jag en fast maska där nere i början av länken. Så det blir den lite mindre. Och så fortsätter jag varvet ut. Några fastmaskar till. Och sen avslutar jag genom att ta en smygmaska. Drar igenom och drar direkt igenom den som fanns på nålen. Och igen sticker ner nålen, drar upp en tråd så att du har två på nålen och drar igenom. Och sen drar igenom tråden. Då är den klar. Sen är det bara att sy fast en knapp som passar. Sätta in sin mobiltelefon och stänga den. Så är den klar.